God morgon allihopa och välkomna till en ny vlogg idag. Alltså, jag kan börja med att säga redan nu, ursäkta mitt hår, jag har gjort såna heatless curls och jag har inte borstat ur dem. Så det är sån här lockar. Idag är det tisdag och idag så ska jag och Chloe gå på begravning. Nej, men vi ska på begravning och det är... Så det är ju så. Alltså alla begravningar är fruktansvärda. Men den här begravningen rör en person som gick bort på tok för tidigt. Alltså det handlar om ett barn och det är en vän till Chloe som har gått bort i cancer. Och det är så fruktansvärt vidrigt. Cancer i alla dess former är vidrigt, men när det drabbar barn så finns det liksom ingen logik i det överhuvudtaget. Och den här dagen kommer vara full av sorg och mycket tårar. Och därför känns det som att det kommer liksom inte bli, jag kommer liksom inte vlogga den här dagen, så kan jag väl säga. För att det är, men jag vill ändå dela den med er, för att ibland så när man kollar på videos här så kan man känna så här, det är något som ändå inte stämmer och varför kommer det inte upp videos som det brukar. Och här är lite orsaken till varför det inte kommer bli på samma sätt just i den här vloggen. Men jag tänker att den här vloggen kan få bli en vlogg eller en video där ni som tittar kan få ventilera er och dela egna erfarenheter av kanske cancer som drabbar så många familjer varje år. Och kanske att man vill skriva av sig i kommentarsfältet om någon man har förlorat i cancer och kanske liksom hitta lite stöd i det. Så ni får jättegärna kommentera och skriva, och jag ska svara så mycket jag bara orkar och finnas där för er också, såklart. Nej men gud, jag står och kollar på hästarna. Igår så var det sånt fruktansvärt väder här hemma så hästarna kunde liksom inte gå ut, och hoslagan var här, så det var så här, det fanns ingen anledning att släppa ut dem ens. Men då kände jag att idag behövde de verkligen komma ut, för att de inte hade varit ute igår. Det är bara det att det inte helt, nu är det bättre, det var lite ruggigt i morse, men det ska bli bättre. Men då är de lite nippriga. Men efter det här klippet så kommer jag klippa in ett klipp där tjejerna sitter helt typ som en live, där de dekorerar pepparkakshus och pratar. Och, alltså det är som en, se det som en live. Ni kan säkert spola förbi mycket saker, men jag känner att jag vill göra den typ helt oklippt. Och efter det klippet så visar jag hur deras pepparkakshus blev. Men det kan vara skönt att sätta sig, om man kanske bara ska sitta och läsa läxor eller någonting och bara ha något som rullar i bakgrunden. Där hade den videon kunnat vara. Men tusen tack för att ni har tittat på den här videon och den här delen. Så ses vi lite uppiggande mer i nästa vlogg. Puss på. Hejdå. Så, nu ska vi ha pepparkakshus. Det blir pepparkakshus. Så jag tänker att ni får bara liksom hänga med på det. Och nu fick vi ljus. Perfekt. Oj, jag måste öka mycket. Men det var bra ljus. Ja, men det var jag. Det gula var bäst. Det. Okej, vi kör. Pappa, du får bygga ihop mitt. Så bara vi har en spiken glue. Ja. Men pappa får ändå bygga ihop det. Mamma, köp ett till sådana lim. Hon är ju psykos eller något. Vet du ens hur du ska sitta? Ja, Chloe, jag har ganska bra koll. Gjort det här några år nu. Sett för mamma några år. Du får ju öppna det så det är helt. Det är inte säkert. Det var mitt. Ja, fast jag satt där först. Det är egentligen mitt att jag håller på. Stannar jag nog här med dina stund?
Jag tänkte precis på det blir skevt. Nu. Jag vågar inte, pappa. Ja, men det är inte så spänt på det till inte. I alla delar. I alla. Nej, alltså nu. Alltså, sluta. Nej, jag skojar. Alla hela. Bra. Var försiktig när du lägger ner den bara. Sluta äta. Ni skulle inte använda gamla låsar till. Jag kan inte använda dem. Visa vad vi har, tror jag. Men gott. Och min pony kastar av mig och bryter min ryggrad. Och allt jag narrar vad jag har gjort. Skumtomta. Och såna där... flingor eller vad det är? Nu ska vi göra flingor. På landet kommer att göra sig lilla hus. Så, ettan. Där är julgranar. Och det här är bara vanliga gulliga. Jag tänkte jag skulle hälla upp de här i små skålar. På andra sidan dörren är neråt. Han skojar bara med mig. Mina delar är borta. Ja, de är här. Vet du vad psykos är, Heidi? Ja. Vad är det då? Det har vi pratat om. Men man måste kunna säga det om du tror... Jag pratar inte om sånt. Ja, du sa ju inte. Prata om roligt istället. Vi har ridik idag. Så många vet det. Vi... Ja, det är svimmar ju inte in det. Du tror det är det. Tycker du det? Mm. Du tycker inte det? Ja. Menar du det? Mm. Trodde du, varför sa han det då? Pappa kanske var roligt som vissa andra i hela familjen. Jag är inte det. Alltså pappa, jag får inte upp den. Vad sagt du? Ja, nu? Ja. Gud vad gulliga de här julgranarna var. Sattisar. Nu kommer nog Nisse bli glad. Tänk om han går i 2024. Nej. 24 december. Och slår ner dem. Nissen, det kan bli svina som har tittat in. Här. Nissen, det kan bli svina som har tittat in. Jaha. Det finns ju två nissar. Ja, jag har ju två nissar där inne. Prata om något roligt, annars kan vi inte filma. Men vad ska jag prata om det? Prata om något annat. Här har vi julgranar. Julgranar. De guldiga. Och min pony kastar av mig och bryter min ryggrad. Ta upp det där nu.
de var så stora. Hjärtan. Och det gjorde de här. Jag ska snart också börja. Jag ska bara vänta lite Bailey. Så att hon kan bli klar med sitt. Jag vågar inte röra. Jag är jätterädd. För det ska gå sen det. För att då så har vi inget. Då är det liksom fit for fight. Vad betyder det ens det? Prata om det här, tror jag. Nej, okej. Okay. Vågar du? Bara vågar du. Nu ska jag bara lämna på en tak. Tänk om den glider ner. Vad berör du? Efter de här så inte jag gärna på dem. Mm. Nu går bara på. Så ska jag ligga. Mm. Och min ponny kastar av mig. Den är skorskan den här. Den jag ska lägga mig som en, då är min skorskan. Vad ska vi ställa dem här sen då? Bela rum kanske? Aldrig, nej, det kommer ju spindla på dem. Utan ljus? Ja. Det är fint. Eller sen sticker ut huvudet. Va? Jag har krympt lite. Är det slut? Nej, men det är trögt. Vad smakar det? Nej, Chloe. Jättesurt. Pappa, ja. Kan jag få något att dricka? Vad händer om man äter limmet? Ingenting. Jo, magen limmar upp. Va? Nej, det är klister som man ska kunna äta upp där. Ja, vi har gjort det. Vi har bara pang! Det var inte så kul. Ja, det är fång du kastar av mig. Och jag bryter i graden. Jag kan inte bygga det själv. Jag är ganska lösningsorienterad och duktig på att bygga saker. Jag har en byggare till pappa. Pappa, jag bygger just nu mitt första hus i livet. Nej, du sa att du gjort det flera gånger innan. Men jag vet bara för att jag skulle få göra det själv. Mm, jag kommer snart att bygga ett riktigt hus. Ja. Och praoa med dig i nian sen. Det ska jag, ja. Praoa var en sexa. Mm. Jag hade praoa sexa. Om det nationella prövningen. Men du kan ju förklara lite hur du tänker ha ditt hus, kanske? Mm, jag ska ha samma som henne. Men jag ska ha... Va? Du är likadan som jag? Mm, jag ska ha så här isbitar på den här. Ska du ha isbitar på det? Mm. Eller så här, man tar en vika. Ah, jag tror du skulle ha isbitar. Nej. Alltså så här istoppar. Det ser ut som istoppar, men det är liksom vitglasyr. Och sen så ska... Så. Nu ska jag, i skorstenen ska jag lägga en massa nonstop. Så här. Och ja, alltså ni kommer se, nu är det svårt att förklara nu, men ni kommer se. Jag tror ni kommer gilla det. Fast vad är det mer än det? Kolla. Det här är ju smält. Min hus kastar av mig och jag bryter ryggen. Jag datorn dog. Eller nej, datorn slöppna. Och min hus kastar av mig. Och nu var det nära på att slänga den på mig där, kolla. Nej, det hade inte gått sönder. Det hade det säkert gjort. Så
Ser du hur aggressiv jag var mot det? Ja, och det glider ner också. Och det gjorde det. Kommer det här taget med mig? Kör. Men pappa Helis skrider ner. Nej, nej, det här går bra. Det ser inte jättesnyggt ut. Ja, det är just. Nej. Kasta mig ut, brukar jag ju bjuda den. Nu flyger hon. Woohoo! Det är lantbrukstjej. Wow! Det är lantbrukstjej. Varför rinner det? En lantbrukstjej. Varför rinner det? En lant. Vad skulle du ha gjort åt det? Nej, för det är bara för att klistra sig dåligt. Nej, jag tror inte. Nu åker den här in också. Men gå ut tyst! Det är lantbruken. Du har ditt förkläde, inte mitt. Stress. Ja. För det är ju tak. Kanske bara låta det vara. Kanske är det bra. Nu sitter du stilla. En lantbrukstjej. En lantbrukstjej. Det har fint gjort helt väl. Fantastiskt. Oj, hur kokar det här, Robin? Ja, men tänk då. Bra. Fastna för mer och mer. Mamma, köpte du vad heter polkagrisar? Nej, det skulle jag hoppa gjort. Nej. Men det fanns bara långa. Krokar. Jag tror att vi kan försöka se om vi kan. Vi kollade ändå med hemma, det fanns inte. Men förra året var det ju slut också. Ja. Vi kan gå till Gränna. Lilla ambrosie. Alltså mamma, kan jag få Pepsi? Min hals gör... Åh, du ska ordna typ. Mamma, jag behöver något att dricka. Men lilla Rut, kom här. Kom igen, dig. Det där är min. Nej. Jo, vart är mitt då? Där. Det är faktiskt så att det där du har där är hennes. Exakt, men flytta nu mitt då. Ja. Men då kan man få ställa på mig för att sätta mina saker.
Kanske kunde du fråga till Annick. Har du blivit hållställd till er? Ja, verkligen också. Jag lade ut en video i gymnastiken också. Mm. Vad är det här? 40 000 ritningar. En köpplan tjänar jag. Den ska vi inte göra så. Va? Det här är väl sådant att det ska vara så. Ja. Tack mamma. Vad är det för att jag kanske kan hålla så lite. Här så. Mm. Det är då hårt. Bara hålla så den inte glider. Jag tyckte att julkalendern var helt, helt okej. Okay. Alltså jag tyckte den var jätte... Jag gillade den. Men jag fattar inte vad den gick ut på. Ja, men alltså de var väg ju ett fjäll. Mm-hmm. Jag vet, alltså jag tyckte den var jättespännande. Ja. Men liksom att de hittade de tre fjärdarna. Ja, de äger ju ett fjäll och det kommer ingen snö. Jag hängde med snö. Där. Ja, men det kommer ingen snö. Så de, det de letar efter nu är ju snö. Hennes, det är bara för hennes mormor. Mm. Vad heter det? Ja. Hon har nog tidigare kallat på snön. Ja. Så det är något de måste lösa snö. Men de hittar ju fjädrar. Och det var ju i hennes dröm också. Ja. Och det var ju mormor där. Den här lampan var väldigt bra, tror du? Har du fått den med eller? Ja. Det fick jag inte farmor. Nej. Var från mamma faktiskt. Ja, okej. Julen i lilla huset. Så fick vi sådana här man hade runt nacken och sådana där. Nacken. Mm. Jag ska skriva såhär ki. Så. Ska du skriva helig? Nej. Kommer du sätta sig nonstop så här? Nej. Hur kommer du göra? Det. Jag kommer göra ganska vitt hus. Jag skulle vilja träffa din kille för. Va? Victor? Vad sa han? Jag sa hej. Jo, sa han. Paketmaskinen Bika. Jo, det här är paketmaskinen. Han kanske köpte en julklapp för någon. Det tror jag inte. Han håller någonting i handen. Oops. Det slocknar. Det är en glasögon.
Vad slocknade? Datorn slocknade. Datorn. Det gör ingenting. Och min dator, då dör lampan. Jaha. Ja, du måste ta ner den och ta upp den. Slocknar bara så kan man hålla på strömbrytaren. Mamma, vad var här? Det var den jag hade. Vad är det för kod på den här? Det är dina fyra sista, för det är du som satt koden. Bra med. Vad är mammas fyra sista då? Det kan man inte säga ut. Kan du hålla den så? Du kan klämma på den för vad du känner. Ska du sitta så? Då kan man inte ha något i den. Bara ett lim. Jag tar den mitt i studion. Jag vill ha den på mitten eller? Nej, jag vill ha den ganska lite ditåt. Där ute? Ja. Pappa, kan du hjälpa mig att sätta in min son också? Vad ska du ha din son? Ska du ha den här i mitten? Här på. Va? Ska du ha din där? Mm. Men det går inte för den är så. Jo, det är en bengal. Jag sätter fast den så. Nu ska sätta sig i skorsten där. Hur kan det kunna ryka ut från? Det är en bengal, det är fast den lutar hitåt. Fastna före mer och mer. Måste man ha en sån här? Men var det ju en katt? Nej. Så. Nu har jag varit nära mitt hus här. Var den andra? Tack. Om det är otus hade det gått sönder. Här har fått alla kristyrler och så. Bästa för mig. Så jag längtar lite efter nästa adventskalenderavsnitt. Ja. Se vart fjärdarna alltså, leder, om de får någon sån här. Pappa. Det de får det. I slutet kommer de säkert få det. I slutet, ja, det är bra att jag gjort det här. Kanske inte den här, kanske den första som inte slutar bra. Så Kalle, nu är det hopbyggt. Men var är den andra vita? Kristyren. Jag har den. Men jag skulle ju ha den. Men jag har massa vita. Ska jag få den vita mamma? Jag älskar dig. Tack. Du älskar mig. Eller vem sa du till? Dig. Eller jag och mamma. Dig eller jag och mamma. Jag fattar. Men vänd där lite hit då kanske. Den lossnar. Det är inte riktigt hårt än. Det är lite sådär. Än så länge. Oj, den sitter lite snett. Bara rätta till det. När jag har torkat så går det bra att flytta på grejerna. Mosa på lite så det kommer. Kan jag vara försiktig? Det är så mycket. Mm, gör sådana proppar. Fattar. Det är en fyrkantig bild på skärmen på kameran. Mm. Jag trodde det. Jag kunde inte se den på riktigt. Nej. Se där, det hänger något på hennes tak. Mm. Vadå? Se skärmen på kameran. Mm. Så vi ser att Kristyr är på ditt tak. Och vad fin lila han har köpt.
Har du varit den här förra året med? Ja. Kanske du ser det, mamma, det är din mamma som köpte. Mm. Det är snyggt. Pappa lyckades med här en gång. Du får prata med kameran, vi har inte tid. Nej, jag tycker bara att det är rofyllt att ha på, liksom. Man behöver inte... Du kan göra det på stavspålning. Nej, jag tycker bara att det är mysigt att låta det rulla på. Kristin, snusk. Du är snusk. Och, alltså jag vill hänga så här massa sån här, här i. Mm, men det kommer nog inte, ja. Nej, inte så. Så jag ska ha rofyllt stund. Mm. Alltså jag får inte jag. Jag tror att sen har någon liten ADHD-touch. För att alltså, jag var nära för ramla. Vi hade ändå bra balans tycker jag. Mm. Man ser någon som har bra balans är det. Ja, jag har ju tränat som satan. Jag har lite glömt så. Jag då. Ja, men du var ju större. Jag blir lite svagare. Här fanns lila också för den som vill ha. Mm, jag ska nog också. Jag ska nog ha det. Mm. Jag ska ta rosa på hela mitt tag, sen ska jag ta istappar. Alltså så här, vita istappar. Mm. Och tänkte jag inte ska lila så. Du får med och göra det. Nej, det är mest folk kolla. Jag har lite stress. Ja, vadå? Skolan. Ja, jag har läxor. Jag ska kolla upp det där med läxor också. Det är så jäkla synd om Nova. Jag vill riva sista hindret. På kommit på två. Mm. Kapitel 22. Nej. Jättegott jag är på kapitel 22, men... Jag är inte ens på kapitel 22. Jag hittar inte kass... Jag köpte lite nya sådana här. Jo, här. Ja, oh, jättebra på bara. Och en lång slinga, det var inte sätta så. Var? Ja, där. Ute eller inne? Inte. Ska vi göra det imorgon eftermiddag? Du kanske kan tänka dig att köra hem det. Blir det er? Ja, jag håller på att läsa helisläxa här. Tycker du det blir här snyggt, Felix? Ja, jättefint. Nu ska vi ta det lila här. Men Heli, vi har ju kapitel 4-14 som vi ska göra uppgifterna på, för de har du inte gjort. Mm. Det lila smakar jättebra.
Gör en mukbang. Pappa. Gissa vad det blir för mat imorgon. Ingen aning. Krämig pasta. Här hemma? Och valka. Hoppas det blir lite kött i. Nu är det istappar på. Jag vill in lite slut på den där biten. Men vi har mer bit. Vi har köpt två nya bitar. Kan jag få? Ja, men du har väl den biten som du hade där? Den här kan vi ta slut på först. Den här är vit. Ja, den är helt ny. Den aha. Här har jag klippt av. Aha. Vad hungrar jag? Ligger du på musen när jag Det är inte dum i huvudet, lite bra. Nej. Men vad menar du med mus? På datorn. Den som har styr datorn, den är plattan. Vart är snön? Vi får ta oss av med florsöker sen. Det är Titti som har snott snön. Mm. Mm. Bella. Vad barnen ska göra på lördag. Jag ska laga middag med mamma. Ja. Vi får hitta tre fjädrar. Så vi kan få tillbaka så. Då får ni hålla sams. Det gäller Mats. Jag vågar inte hålla sams. Jag vet ju varför hans barn är så väl uppfostrade. Snälla. Jag är lite rädda. Kolla om det kommer. Men herregud, vad funkar han av? Men det glider ju av! Tänk om det blir snarare när vi åker till Thailand. Ja, då bryr inte jag mig. Jag vet att det är något att gå till en bil, Robert. Vad sa du? Vadå? Jag ser på en bil, Robert. Va? Va? Du ska inte gå i Skåne, du ska vara på tennis och tennis, tror jag. Jaha. Vem? Henrik Åhner. Visst var det så i boken, Hailey, att Jasmin var så, Jasmin. Jasmin var så himla fin. Var det väldigt konstigt att hon var med i det här?
För att hon såg ut som en gris till den. Ja, men det var ju konstigt för att det var ingen som tyckte det egentligen. Mm. Ja, det var ju konstigt att vara med på kontot. Mm. Var det min Pepsi? I min mage. Jag ställde den här. Ja, nej, den stod där. Har du druckit upp den? Ja. Mm. Men din står ju där. Ja. Drack du den här? Nej, jag har fått den. Om du vill rösta, suga, bränn inte på det här. Så är på att fixa julen då. Looking at it with a very nice. Visst är det Linnea och så utav och så utav. Men Linnea. Linnea Ambi och så. Ja. Jag fattar den ut ur vintern. Men hon gjorde inte den ut ur vintern. Men jag skiter lite i det. Jag har tryckt ett förut. Det är ju fortfarande lärt sig någon zoom, jag tror man börjar när man öppnar, det blir morse och en annan dag. Nej, det är inte morse. Mamma, kolla! Henrik Rehn. Han spelar det. Amanda Landblad. Sluta sitta och äta upp allt. Det var igår. Mamma, ja? Det var igår. Ja, det här är inte det. Det här var här. Ja. Jag får ju bara lite sånt sammandrag innan det startar. Man får en del av barnen. Är han svensk? Men det har vi inte tittat på alla igen. Vad sa du? Alla spelar super. Ja, men det är åter. Inte jätte stylish, men så här blev deras pepparkakshus. Det är Chloes. Och det är Hailes. Jo, med det lilla fina huset där. Nej, men som sagt, tusen tack för att ni har tittat. Glöm inte att tumma upp videon och glöm inte att kommentera, så hörs vi i kommentarsfältet. Puss på er. Hejdå.